måste gå. För rallyet. Sista målet. Den som är sista målet. Ja, den var ju underbar. Ja, det var inte dumt. Drömmål. För att det var inget fel på det andra heller, eller hur va? Ja, den var ju också bra, men den var inte lika bra. Men jämfört med Roland Sandbergs schabbel. Roland Sandberg, han har ingen teknik. Så här bra har nog Galli landslaget spelat. Han har ju så jävla tur. Mm. Tack så mycket. Schysst balja. Målvakten hade inte en chans. Han kommer cykla efter en kvart sen. Bra grabbar. Hej då. Nu vill du väl ha en god kopp kaffe, Magnus Lille? Jag ska inte ha något kaffe. Vill du inte ha något kaffe? Varför dig då? Innan jag bjöd dig på en cigarett så vill du inte ha någon cigarett av mig. Och du vill inte ha någon vinare heller. Och när jag börjar tafsa på det där inne i soffan, det som du brukar, det som du verkligen brukar gilla alltså. Du är ju som ett jävla lass grus, vet jag. När du vill ha någon vinare så... Ja, när du sitter här och väntar va, så vill jag erbjuda dig en vinare. Och det vill du inte ha. Ja, vad fan gör jag? Jag dricker upp det själv. Förstår du väl? Nu vill du inte ha mitt kaffe heller. Det fattar du väl själv? Det är ju bara en jävla massa cikoria och koffein och... galvsyra och fan med allt. Har du inte sett sumpen? Har du inte sett vad som blir kvar i en kopp kaffe? Har du sett kaffesump någon gång så fattar du väl för fan. Johan! Ska jag komma ut och ta dig i örat? Kom in nu, säger jag! Skynda dig på! Johan! Skynda dig på! Skynda dig på nu, så att jag får diska någon gång så jag blir färdig någon gång ikväll. Det är bara springa och passa på ungar som är olydiga.
Vad äcklig det är. Du måste skynda dig på att äta nu. En potatisen kall också. Så. Om du vill laga en portion till så tar du 2 dl lite vatten och 2 mått vällingpulver. Nu släcker jag. Vad säger du? Va? Vi är på nedflyttningsplats. Vi, du. 13:e plats. I Bottenträsket. Vad har vi där att göra? Vi ska inte vara där, det begriper du väl? I dyn, i slammet. I skiten. Hur förklarar du? Va? Ja, men säg någonting. Vad är det som har hänt? Det är ingenting. Ingenting, du säger ju för helvete. Det kan gärna vem som helst att man får en formsvacka. Skitförklaring. Formsvacka. Så ja, nu är vi klarar av det här med. Kolibrin, den försvann. Eller? Är det inte så? Formsvacka. Du platsar inte ens i damlaget för helvete. Vad är det som har hänt? Ringa. För då? Ja, jag har kanske fel. Det ser att jag är prick blinda här. Mm. Men jag gick i igång att jag får de ögon. Filla. En filla. 15,75. Ja, det var ett billigt puss. Ja, det är billigt, men det är inte riktigt trä. Det är pappersbiten. Jaha. Hej. Ska jag göra det? Jag tänkte att jag skulle att det var lika bra att berätta. Det var så här att jag skulle till min fästmö som bor i Gröndal och då har de en grusplan utanför där som jag var tvungen att gå förbi och var på killar som höll på att lira där. Och då var det en Det ska finnas en här som är här i den närhet som heter Johan som lär vara övergävlig på fotboll. Nej, det är han. Va? Det är han där borta. Nej, inte han. Nej. Jag menar någon... Det är inte den lille. Finns det ingen annan, du? Du? Ja. Känner ni inte någon som heter Johan? Är det bara han den lille? Ja, i alla fall han som är där borta.
Tjenare Johan. Vad kul att du kunde komma. Om du byter om nu, vi har tränat en liten stund. Va? Om du går in och byter om och så värmer upp dig i 10 minuter så kan du hoppa in i träningen sen. Du ska presentera dig för grabbarna. Du ska byta här. Du ska få se från Rex. Nej, det klarar jag. Nej, för det är tomt. Bra, Martin. Ja, nu kommer jag. Ja, 23. 23, just det, 3. Ja, men, vad är det för konstigt med dig? Jag kan väl för fan inte hjälpa att han inte har större fötter. Nej, det är bara så. Vi ska inte hålla på och bråka hela tiden om det här. På torsdag måste vi ha de skorna. Jag förstår inte varför du envisas hela vägen. Det är inte så förbannat konstigt. 23 i skor och på torsdag. Tack! Medan ni svida här nu så... Lyssna på mig för att det är vissa grejer vi behöver trycka på genom att Johan debuterar med oss idag också. På lång utspark där Tommy från Ronny va? Då går du upp och duellerar och du Johan, Tom han vinner ofta utsparkarna så att du sticker då bara bakom i luckorna som blir och chansar lite grann för att där har vi direkt ett segervapen i Ronnys utspark. Du får styra linan lite bättre Ronny, du hetsar honom inte bara va? Utan försök att dirigera honom och tala om för honom vad han ska göra för någonting. Att du styr upp honom. Antingen ge honom direkta order, slå väck. Eller spela mig här. Va? Så att du inte bara ropar att akta ryggen för då stressar honom. Då vet han inte vad han ska göra för någonting. Vad ska vi ta Kent här då, grabbar? Ja, hur stor var han nu? Jag säger stor van. Och han spelar väl till då. Vi kör den frisparken. Kenta som vi gjorde mot Manchester City sist också. Den var jävligt bra där när ni fyllde på muren. Nu har vi haft 2 i ribban, den måste vi sitta snart. Ja, är ni klara? Ja. Då går vi. Mats Werner, nummer 9, Lars-Ove Lindgren Holmberg. Thank you.
alltså ta en poäng om vi utnyttjar Johan mera. Nu har Johan knallin på vangen där ute på vänsterkanten. Men Kent Karlsson har gått ut och stöttat honom i slutet på halvleken. Och som motdrag till det så måste vi försöka binda Kent Karlsson. Hej Johan, det här är Georg Ove Eriksson i fotbollsförbundet. Jag såg dig igår. Men hör du var så pass duktig igår så att jag har bestämt mig för att du ska spela med på söndag i landskampen. Mm. Ja. Och dessutom du kommer få spela på din vanliga plats också. Mm. Jag har ingen tröja ju. Hör du, kläder får du här så du behöver inte ha med dig där. Det håller vi med. Mm. Du är välkommen Johan. Och det går nog bra ska du säga. Hej med dig. Hej då. Vem var det som ringde? Ove. Ove. Vad ville han då? Match på söndag. På söndag? Men då är det ju landskamp. Ja. Men du som inte har några kläder. Det ordnar han. Thank you.
Vad gör du här? Känner på plan lite. Känner på plan? Varför det då? Vi har match på söndag. Här? Ja. Nej, det tror vi inte på. Ta bollen och gå hem nu. Nej. Jo då. Ta bollen och så går du hem. Vilken taskig plan du har! Det är stora fläckar på! Bo Larsson, Malmö, Ove Gran, Lausanne, Benno Magnusson, Roland Sandberg och Ralf Edström, samtliga Åtvidaberg, samt Johan Bergman, Hammarby. Enda debutanten mot Ungern är Johan Bergman, som samtidigt är den yngste spelare som någonsin uttagits till ett svenskt landslag i fotboll. Han är 6 år gammal. Vid en träningstävling i diskus i Malmö idag gjordes i den starka motvinden häpnadsväckande resultat av Ricky Brosch. Det är tredje gången under den rådande skånska orkanen som Brosch överträffar gällande världsrekord. Tävlingen var dessvärre inte utelyst. Vi har fått en ny spelare, en 6-åring som heter Fimpen, som redan, jag vet, är ett bekant namn i Ungern. Vad har förbundskaptenen och tränaren här i Lovski tänkt sig för taktik att stoppa honom? A svéd labdarúgás kapott egy új csillagot, a 6 éves Fimpent. Milyen taktikai húzással fogja őt semlegesíteni a holnapi meccsnek? Megítélésem szerint sokkal nehezebb lenne őt fedezni. Mind a Csindvált. Han har uppfattningat att mycket svårare stoppa honom än Csindvált. Är Fereben lika imponerad av vår lille Fimpen? Han nagyon örülök, hogy csatárt játszik és nem védőt, így nem kell ellene játszani. Han är mycket glad att han spelar i forwardlinje, inte försvaret, då behöver han inte spela mot honom. Nationalsången.
gäller det alltså för Sverige. Vi får inte förlora mot Ungern här idag, då är vi ute ur VM. Det var jag som såg honom första gången. Han upptäckte honom. Äpplen heller inte. Det är hans. Ja. Nu är det dags för matchstart. Vi noterar 0-2 i andra halvlekens 18:e minut. Målskytt Bene, och nu börjar det se nästan hopplöst ut. Ungrarna tar koll på varje ansats till anfallsspel. Det har inte fungerat med Roland Sandberg som har bollen där. Ralf Edström och Johan Fimpen. Fimpen som gör fina dragningar där och kommer loss på kanten. Farligt anfall, Karin Torstensson till Sandberg. Biskay räddar. En bra chans, Magnusson. Ja, där får man egentligen inte missa. Men det är inte Sveriges dag, det är klart och tydligt det. Så det har hänt någonting med Fimpen, han tar sig åt benet. Han skadar kanske. Han tar sig fram till Ralf Edström för att få hjälp. Det verkar som om det bara var kosnöret som man ska få knutet, och det var inte bra, för här attackerar ungrarna igen just på den vänsterkant som svenskarna har lämnat fri. Det var inte bra det, vi är två man kort. Där är Balint som dribblar med svenskarna och slår en lyra utåt vänster. Det är fin nick bakåt, det är Sambo som är helt fri och gör 3-0. 3-0 till Ungern, och då sitter alltså Fimpen och Ralf Edström och knyter skosnöret på banan. Det var inte bra. Och nu, ja, nu vill det till underverk för att svenskarna ska komma tillbaka. Ett svenskt anfall då äntligen. Ungrarna har dragit sig tillbaka på försvar. Sverige har bollen ofta och en nick där. Och svenskarna har tagit mer och mer av spelet den sista stunden. Det är klart att det är skenbart. Ungrarna drar sig tillbaka på försvar. Vill bara att tiden ska gå. Fimpen mot Fabian som han inte har kommit förbi någon gång under matchen. Däråt? Nej, inte den här gången heller. Ja, undrar jag om inte han borde ha bytts ut, Fimpen. Där är han. Bra fint mot Kyrs. In i mitten, där är Ralf. Där är Ralf. Ja, 34 minuter. Återstår alltså 11 minuter att spela när Sverige reducerar. Frågan är hur mycket det målet kan vara värt. Janne Olsson, växelspel med Benno Magnusson, det gör han bra. Mycket bra till och med. Fimpen igen. Och den här gången får han Fabian i balans och kommer fram. Ska han passa? Där skjuter! I mål! Vilken fantastisk skott! Vilken träff! Vilken film! Första gången han kommer förbi Fabian så smäller det bara. Det är 2-3. Och kanske, kanske en gång. Det är 2 minuter. 3 minuter kvar att spela. Här kommer det så här är ju upprop. Vädrar den lilla chans vi ändå har. Sekunderna tickar iväg och de gör det oroväckande hastigt. Det kan bli farligt. Ungrarna attackerar. Svenskarna försöker slå ifrån sig. Och där lyckas Kent Karlsson. Äntligen en svensk vid bollen. Det återstår kanske en halv minut att spela när Benno Magnusson går fram. Det kan vara Sveriges sista chans det här. Det sista anfallet. Bollen är till vänster. Där är Fimpen fri. Ser du det, Sandberg? Ja, det gör du. Bra gjort. Kyrs dyker upp där. Fin fint igen. Och springande position, får bollen utav Torstensson, får in en passning också. Och där missar Pantzic och Ralf Edström är fram och står i 3-3. Och där var Fimpen igen ute på vänsterkanten. Och 3-3, det är precis vad vi behöver. Från 0-3 till 3-3 på en kvart. Och där går slutsignalen.
Jaha, så har vi Sven Wilhelm Vinell. Ja. Och sen så Bo Zachrisson. Vem är det? Mm-hmm. Och till sist då Karin Elisabeth Åberg. Vem är det? Det är du. Ja, då ska jag tala om vad jag själv heter. Jag heter Marianne Rådström. Jag ska skriva upp det här på svarta tavlan. M-A-R-I-A-N-N-E. Marianne Rådström. Så. Men nu ska vi börja med att dela ut papper och pennor. Och sen så ska ni rita av oss själva. Er själva ska ni rita av. Mm, det känner jag igen. Sportspegeln. Jag tror säkert det kommer att gå bra. Du, hans första match mot Ungern var ju jättefin. Och så att jag tror det går bra för honom här också. Johan. Får vi tala med dig lite? Du gör din andra landskamp här mot Österrike. Är du nervös? Nej, inte så mycket. Du har aldrig varit utomlands förut. Du är inte rädd för att flyga. Vad har ni gjort för att han ska klara sin utlandsresa? Det ska säkert gå bra. Vi brukar ju gå på några tillställningar, varieté eller någonting. Men för Johans del har vi löst problemet. Vi har boken 14 små björnar med och det ska nog klara så att Johan kommer att trevas. Men har du inte läst den boken, 14 små björnar? Nej. Det tror jag. Ja. Den kommer att gå bra. Ralf! Du och Fimpen spelade ju så bra mot Ungern senast. Vad tror du om den här matchen nu mot Österrike? Ja, hoppas det går lika bra den här gången och hoppas jag får lika fina inlägg som jag fick då. Hårda pressar, det var jättebra. Lycka till. Tack så mycket. Lycka till, Finn. Hallå, hallå. Finnars plan AI-781 från Helsingfors har nu landat. Attention please. The ride of the Finnars service from Helsinki. Stina hade en biodling med särskilt fina bin. De gjorde honung med olika smaker. Choklad, vanilj, yoghurt, päron och ibland kokos. Sen gick alla 14 björnarna hem igen genom skogen. Alla björnen hade var sitt husträd utom lilla Nalle. För han var så liten. Han bodde hos mamma och pappa. Sover du? Nej. Du måste sova nu, Johan. Du vet att det är match imorgon. Varje dag promenerade alla 14 björnarna i skogen och fåglarna sjöng och vinden blåste och solen stekte på deras öron. Stina hade biodling med särskilt fina bin. De gjorde honung med olika smaker. Choklad, vanilj, jordgubbe, päron och ibland kokos. Med särskilt fina bin. De gjorde honung med olika smaker.
choklad, vanilj, jordgubbe, päron och ibland kokos. Har du somnat än? Försök att sova nu. Sen gick alla 14 björnarna hem igen genom skogen. Ständigt farliga Jara kommer förbi hela försvaret nu och gör ett inlägg där Ronny Hellström och Sörj Paris framme. Och där sitter Österrikes första mål efter 63 minuters spel. Österrike leder i detta viktiga VM-kval som Sverige inte har råd att förlora. Vi måste ha oavgjort minst. Benno Magnusson nummer 20. Och så Ove Gran. Ett inlägg. Vad har vi Kindvall? Vad har vi Fimpen? Bollen går vidare ut till Roland Sandberg. Och så Fimpen i en bra position attackeras av Stomberger. Fimpen prövar en tunnel och lyckas med den. Ett inlägg där i Edström. Men inget mål så nära. Det var så nära. 1-0 alltså för Österrike. Sverige har inte råd att förlora den här matchen. Då blir det inget världsmästerskap för Sveriges vidkommande i Västtyskland. Och vad har vi då? Kindvall som är nere på mittfältet ibland. Här kommer det. Tvåan Pumfri. Puff och 2-0 för Österrike. Och nu ser det sannoliken lindrigt sagt mörkt ut för Sverige. Som alltså måste göra 2 mål och inte har många minuter på sig. Benno Magnusson har gjort en bra insats när halvleken och spelar ut bollen till Roland Sandberg. Fimpen. Attackeras på nytt av Stomberger. Ralf Edström har placerat sig, väntar ett inlägg. Om nu Fimpen kan komma loss från sin ständiga bevakare Stomberger. Ja, han gör det. Och ett inlägg. Och där var Edström framme, tog ner bollen på kroppen och slog med vänstern i mål. Och 1-2. Liten chans alltså om nu, men det är inte mycket kvar. Benno Magnusson ut till Fimpen. Det är på nytt Stomberger. Fimpen, fin fintning. Och där är Edström och tar ner bollen och spelar fram med Roland Sandberg. Ny. Och så Fimpen direkt. Bollen är på mållinjen och så räddar Österrike. Alltså Kindvall inlägg och Fimpen är framme igen. Strax utanför straffområdet spelar till Roland Sandberg. Nytt inlägg att vänta. Och har vi Ralf. Ralf. Och där är Fimpen och nickar i mål istället för Ralf. Och det är 2-2. 2-2. Det är bara sekunder kvar av matchen mellan Österrike och Sverige. 2-2. Men vad var det du hade på hjärtat nu då, va? Det är det här med Johan Bergman. Jag är lite bekymrad över honom. Jag är det. Ja, visst, visst. Var du där? Var du där? Såg du matchen, va? Såg du målet? Alltså, det är fantastiskt. Alltså, du vet va? Alltså, här har vi Örjan Persson. Här har vi Ove Kindvall. Båda är hårt. Nej, det är inte bra. Så. Här har vi alltså Jan Persson. Där har vi Ove Kindvall. Roland Sandberg, alltså hårt bevakar. De kör med en libero här, va? Fimpen här. De kör med libero där. Där är deras målvakt. Så här. Nu ska du se. Alltså, Örjan hårt bevakar. Över till Kindvall. Kindvall hårt bevakar. Men får över bollen till Roland Sandberg. Roland Sandberg går runt, dribblar och går upp mot höger där upp. Så, de följer med. Samtliga följer med. Så Örjan och Kindvall följer med hit upp. Det lurar Liberon. Liberon tror att det ska komma därifrån. Han går dit. Då ligger Fimpen fri. Roland Sandberg ett inlägg. Där möter Fimpen med kloppet direkt. Mål! Hej. Står det något liv som sist? Ja, hur mår du för det? De kivas. Ja. De har långa klor. Mm.
passa. Jag känner inte igen er, grabbar. Vad är anledningen till att ni kommer så här på morgon? Är något särskilt som har hänt? Ja, egentligen är det ju en bagatell, men vi är faktiskt ganska irriterade på den här sagoläsningen nu. Vi läser om de här 14 dumma björnarna varenda kväll för Johan. Vi har ju snart slitit sönder hela boken och resultatet är samma varenda gång. Vi somnar med Johan är lika pigg. Kan inte förbundet köpa en ny bok? Ja, det är ju klart, det är ju en kostnadssak det där. Det är ju ingen billig bok, men jag förstår inte det här. Fråga Ronny vad som hände igår. Mm. Ja, jag vaknade klockan 2 i natt i Johans säng med kläderna på och nedbäddad. Men somnade inte Johan då? Jag satt och la patient klockan 2 på natten. Ja, men titta på mig själv. Ja. Det är roliga teckningar, det borde vara kul för Johan det här tycker jag. Det var en gång 14 björnar, ja, det måste vara kul. Den spelar ju boll här och gitarr och... Det är en massa kul saker tycker jag. Vad tycker du är? Ja, det är jättekul. Det bodde ihåliga träd allesammans då det här. Alla träden var olika inuti. Ett hade pösiga stolar med fransar. Bosse, det är väl kul? Varje dag promenerade alla 14 björnarna i skogen och fåglarna sjöng. Vinden blåste och solen stekte på deras öron. De var goda vänner allihop och lekte med varandra. Ja, det är väldigt fint. Ja, jag tycker i alla fall att den ser trevlig ut. Det är kul teckningar också, men de borde väl Johan tycka om det här? Det är väl ingen för en kille som ska vara med i landslaget? Ja, det kanske det inte är, men nog har jag fattat som att det här skulle vara bra underhållning för Johan. Och jag hoppas verkligen att ni kunde göra det lite grann själva så att det blir skojigt för honom. Är det omöjligt det? Fimpen! Fimpen! Hitta hit då! Fimpen! Hej! Sitta hit, Fimpen! Vänta! Fimpen vann igen. Svårare att köpa på avbetalning. Nej, det där med Fimpen var... Fimpen skalle Sveriges segervapen. Portugisen brände sig på svensk Fimp. Var det bra så? Ja.
Och då ska jag visa er en bokstav. Och den heter S. Som i Sverige. Så ser den ut. Sen, det är ett stort S. Ett litet S. Ser du? Där, är jag. Sitt. Ja, sådär. Så ja. Ser glad ut nu, Johan, va? Ser riktigt glad ut nu, va? Tänk på att skolan blir ju berömd över hela Europa. Kan du tänka dig, va? Island, Danmark, Norge, Finland, Tyskland, DDR. Ja. Ser glad ut. Spanien, Frankrike, England, Ungern, Österrike, Ryssland, inte bara det, hela Sydamerika, det är fantastiskt. Ha. När björnarna blev hungriga fanns det alltid honung att äta. Stina hade biodling. Ja, engelsmännen dominerar totalt. Roger Magnusson vid bollen. Roligt att se honom i landslaget igen. Kan vi tacka Fimpen för. Fimpen som förresten är fri i mitten där. Nej, han är inte Selin. Jo, det måste vara back. Det måste vara backåt. Jo, stå här nu. Jag drömde att jag kommer på en ny dragning. Du ska stå så här, du ska vara back nu. För jag drömde att jag drev förbi och bara rann förbi. Är du med då? Stå nu då. Är du med då? Stå här nu. Är du med då? Du, Johan, du glömde den här. Vill du sitta ner ett tag? Får jag prata med dig lite?
Jag ser ju här matchen här, va? Mm. Jag tänkte så här. Jag förstår att det här är väldigt jobbigt, va? Men du måste ju följa med i skolan också, förstår du det? Du får ju inte sitta här och sova hela tiden. Mm. Nej. Jag vet ju inte så mycket om fotboll, va? Men jag tänkte så här. Lite vet jag, för jag har ju sett på tv så. En plan är så här, va? Som en skolbänk ungefär. Och så springer du hela tiden på vänsterytan. Då har jag tänkt så här, nu får du ju springa väldigt mycket här. Och du har korta ben. Har du inte det? Mm. Ja. Förstår du då att det du springer fram och tillbaks, det är ju väldigt mycket längre än om du skulle gå på centern. Hade det inte då varit bättre att spela center och vara inne i centrum där lugnt och fint istället för att springa som du gör på vänsterkanten? Mm. Hela tiden. Ja då, nej. Jag kan inte spela center. I så fall så skulle du hinna med skolan mycket bättre. Förstår du vad jag menar? Och hinna lära dig A, B och C. Jag kan inte bara spela center. Varför då? När vi förklarar det för mig. Därför. Det är så svårt att spela center. Det känns så konstigt. På vilket sätt? Kan man inte förklara? Kan man inte? Visst kan du väl förklara det? Nej. Ja, men om du inte kan förklara det kan du ju aldrig lära dig A, B, C. Fattar du? Mm. Ja. Men jag kan inte spela. Du kan inte spela i centern ändå. Och här kommer då Ralf och Ove och Johan och störtar på bollen här. Jag tror det är en bra sak, men vi måste ha den snabbare än tidigare. Just mellan er tre här. Ja, ja. Det är ju gott och väl med de här frisparkar och hönor och spelet överhuvudtaget. Men det stora problemet just nu är att få igång Johan. Han springer ju runt och halvsover på plan. Han lider helt enkelt hotelldöden. Alltså, vi måste hjälpas åt med det här med Johan. Det är ett problem. Jag är klar på det också. Jag tycker att jag har mycket nog här, men... Ja. Jag vädjar till er att ni verkligen hittar på någonting. Vi har försökt allt. Ja, har ni inga förslag att komma med? Tror du inte hur man kunde få tag i ett livespel? Ja, det är bra att ni kommer med förslag, men något bättre måste vi nog ha. Ja, vi måste hjälpas åt här. Vi löser det här. Kan man lika bra köra med Svarte Petter så? Ja. Ja, flera bra förslag. Ja, Peter, kan man inte spela med varandra? Jag är inte bra. Jag vinner han hela tiden och det har inte jag råd med. Jag har en familj att förstöra och allting och det går inte. Nu har jag det, grabbar! Det här var kul, Johan. Det var kul. Är det inte roligt, Johan? Vänd om för att titta. Lutfisk. Vad är det för nummer? Jag tittar själv. Jag kan inte läsa.
känner man skillnad på en tjej och en kille? Man kickar här. Har ni inga så kickar? En kille. Det är tjej med det. Kan jag säga det? Har du haft snopp eller en kille för att inte ha snopp med en tjej? Den där då? Den här då? Är det en kille eller tjej? Det är en tjej. Ja. Det här då? Tjej eller kille? Når Lofén en markboll. Lofén bak. Kille va? Ja. Och där möter han Lofén som inte når. Han sträcker fram det långa benet och Lofén förbi. Till en vännis. Och det är väldigt kul. Fan, jag är som på matchen. Vi tackar för den. Råsunda stadion. Råsunda stadion. Det är bråttom. Tillbaka till fotbollsstadion. Här är Råsunda igen. Sverige-Frankrike i fotboll alltså. Frankrike leder efter första halvleken med 1-0. Och det hade vi inte väntat. Slå mig över fotbollen. Kanske beror det på att Fimpen inte har kommit. Så du är intresserad av fotboll? Därför är det ingen människa på läktarna som ännu vet. Han skulle ju vara klar för fighten, men han har alltså inte kommit in. Kan du snabbare på? Utan ersätts av Thomas. Han ska inte jäkta. Och visst är Thomas bra. Snabb och stark. Jäkta ska man vara redo. Säker. Men han kan inte ersätta Fimpen. Han har inte Fimpens egenskaper alls. Det är Stockholms äldsta taxi. Har kommit av sig under hela den har gått 80 000 mil. Den franska ledningen är väl förtjänt. Nu blåser domaren till spel. Fransmännen tar hand om bollen och bakåt till Charlet, den konstruktiva halvbacken som driver den. Ja, det är en broöppning. En båt som ska under. Och fintar sig förbi Björn Andersson på yttern. Och ner båt som är för hög. Ett inlägg kommer nu, en hög, fin lyra läcker upp. Men där det är också bron för låg. Det beror på hur man ser det. Tar lång tid? Nej, ett par minuter bara. Ingen panik. Du kan inte göra något för att skynda på dem. Nej. Upp på läck och nickar i mål. Och fransmännen leder med 2-0 mot 0. Det tror jag inte. Den svenska kedjan har inte något grepp om bollen. Och vi får dra andan och hoppas på det. Fram till den kedja som inte kan göra någonting, som saknar Fimpen så till den grad. Det är väldigt måste sakna den där Fimpen. Och kastar bollen fel, den går till Mosson. Men Fimpen måste vara väldigt bra. Vi gör det. Kommandot är nu en gång till Charles. Är du som är Fimpen? Ja. Då ska jag köra lite fortare, hör du. Märks att jag kör lite fortare nu? Ja, men nu då? Ja, men jag kör fortare nu. Fortare! Kent Karlsson springer runt om Nordqvist, de kolliderar med varandra. Och Janne Olsson står på mellanhanden fast inte vänsterkant till Lobé. Lobé lyfter in igen och fransen just utanför det. Tack för det. Har svenskarna faktiskt ett tur och ingenting att sätta emot. Fransmännen leder alltså med 2-0 mot 0. Ja. Det är bra att inte vara. Var har du varit någonstans? Jag åkte vänster in. Visst du inte att vara? Kan du glömma en sån sak? Snabba på killar så får in honom och får. Skynda på killar. Det är panik så. Kom igen. Vi byter nästa! Lycka till nu! Ja, vi är bak och fram. Jag grabbar in upp! Ut upp!
Johan, inte dibbla med bollen! Är du ledsen för Johan? Kalla mig diva därför jag inte skriver. Diva! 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 Kan jag inte skriva? Det kommer jag snart. Just. Fan att man inte kan skriva med fötterna. Så kommer ett alldeles speciellt brev här. Hej firarvärd, fira Fimpen för alla störtsköna baljor han har satt. Spela min toppendam i Bengt Inges, skriver Kent Larsson, 10 år, Saltvägen, Farsta. Och då hoppas jag att Fimpen lyssnar nu då. Jävla unge! Hit med han! Tjena! Jag blev snubbo. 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 Där är man. Jag har ju plåtat en gång redan förut. Nej. Jag gillar inte Fimpenat. Det smakar skit. Jag är inte hemma då. Jag är inte hemma då heller. Hej då. Var är min blodis? Nej, jag snart. Jag trodde jag skulle hinna köpa en. Och jävla snubbo.
är det med dig då, min lilla vän? Vad står du här och är ledsen för? Får du inte vara med? Sparka bort. Va? Vill du inte vara med där för grabbarna? Är de dumma mot dig? Hörrni, grabbar! Jag tjatar inte på dig. Nej, jo då. Ska du vara? Grabbar! Varför kan inte den här lilla killen få vara med? Han är bara bra! Inte vara dumma, inte. Stick! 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 Så det lilla visset. Fimpen själv gick i skolan som vanligt idag. Du vill inte bli kallad för Fimpen? Nej. Men hela Sverige känner ju dig som Fimpen. Jag heter Johan. De säger att du ska sluta med fotbollen helt och hållet. Ja. Varför det? Därför att jag kan lära mig skriva också. Ja, men det kan du inte göra det fast du spelar fotboll då? Nej. Tar fotbollen för mycket tid ifrån skolan alltså? Ja. Hur ska vi klara oss då i matchen mot Sovjet till exempel? Jo, de vet jag. De kan klara sig i alla fall. De klarar sig nog i alla fall. Tror du det? Mm. Är det skolan som har sagt åt dig att nu får du ägna dig åt att läsa och skriva annars så, och inte spela fotboll annars så? Nej, det är jag själv. Har du bestämt dig själv? Mm. Kan du inte läsa och skriva? Nej, inte mitt namn ens. Du kan inte ens en gång skriva ditt namn? Nej. Alla dina kompisar i den klass du går i, kan de skriva sina namn? Ja. Är det bara det här med att du vill lära dig läsa och skriva? Det har ju varit lite bråkigt på matchen också. Domarbråk bland annat. Vad har det betytt för dig? Det dömer rätt. Så det är inget kul att spela. Domarna dömer fel, man. Ja. Vad ska du ha för... Jag har du timme nu? Ja, det var före detta Fimpen. Johan, som har bestämt sig alldeles själv, säger han att bli en alldeles vanlig pojke i Sverige. Och inte längre alltså en fotbollsstjärna. Och hur ska gå mot Sovjet? Ja, det kan man bara undra. Aktuellt har också vänt sig till förbundskapten Georg Åby Eriksson för en kommentar. Vad betyder nu Fimpens återbud till Sovjetmatchen? Ja, det betyder ju att det knappast någon mening med att vi åker till Sovjet. Här har man ju i alla fall byggt upp laget kring Johan här. Han har varit väldigt duktig i matcherna och vi måste ju spela en offensiv fotboll och Johan är ju inne i den bilden. Det är han som har varit vårt vapen i de här matcherna, i VM-kvalmatcherna. Och får vi nu ställa upp utan Johan då... Och det är alltså oavgjort ni minst måste ha? Vi kan inte gå ut med den tanken att spela något försvarsspel och klara OAJO. Det passar inte våra spelare, utan vi måste spela en offensiv fotboll. Vi måste spela den fotbollen vi har spelat tidigare. Men som sagt, utan Johan är jag väldigt pessimistisk. Så att utan Fimpen, inget VM för Sveriges del? Ja, allt kan ju hända i fotboll, men jag bedömer nog så. Utan Johan har vi ingen chans att klara det. Det fotbollsintresserade Sverige kan andas ut. Johan Bergman, mera känd som Fimpen, medverkar trots allt i svenska fotbollslandslaget i den viktiga matchen mot Sovjet i Moskva nu på söndag. Johan Bergman har avböjt alla intervjuer. Allt han säger är att han ska vara med en sista gång om han, som han säger, slipper de 14 små björnarna. Trots omfattande efterforskningar har TV-nytt inte lyckats få klarhet i vad han syftar på. Ryssarna spelar bra nu, men ställningen är 0-0 och det räcker ju för Sveriges vidkommande. Om vi kan hålla ställningarna här så är vi i världsmästerskapen. Medan ryssarna måste vinna den här matchen för att kvalificera sig för slutspelet i Västtyskland. Men det är mycket kvar. Mycket kvar. Och en viss rysk dominans nu, inte minst nu när vi ser Kuznetsov attackera och spela fram med Nikolov. Och där är Gusev som vi gör mål. Sovjet tar ledningen med 1-0. Och Kristensson hämtar ut bollen och det ser lite resignerat ut i det svenska laget. Men så har vi Fimpen. De små trånga ytornas mästare. Kan han komma förbi Munchon? Ja då. Och långt ut till höger igen.
Men en lyra får han in. Tack och resen upp på skallar strax ovanför ribban. Där var det faktiskt snöd på en kvittering. Fimpen igen. Drar en ryss och där finns Bosse Larsson. Bosse Larsson om kullvrekt och svensk frispark. Och sen ska vi se hur de lägger upp ritningarna här. Klasse Kronqvist lägger bollen till rätta. Och vi är många om budet. Vem kommer ta hand om frisparken? Jo, Bosse Larsson ser ut att ta sats. Hoppar över bollen. Jag Kronqvist med och blir framspelare av Urian Persson. Och bollen går ut till Fimpen strax utanför. Svenskarna spelar bra, men ligger under alltså. Med 1-0 och vi måste ha oavgjort. Ska det här, titta en sån fin grej. Tunnel, ska det här verkligen behöva vara hans sista fotbollsmatch? Kronqvist till Kristöld. Ett jätteskott som inte Rodakov nådde, men bollen strax utanför krysset. Ralf Edström, Bosse Larsson hittar en medspelare och får bollen tillbaka. Och ett bra inlägg. Och där kommer Fimpen. Och ett direkt skott innanför stolpen. Ett underbart mål. Och ställningen är 1-1. Och det betyder att just nu är det Sverige som är i världsmästerskapen. Inte ryssarna som måste vinna matchen. Ställningen är alltså 1-1. Men ryssarna trycker på nu. Har gjort det. En bollen lirar över Ronny Hellström. Ronny var för långt framme. Skulle stå mitt i mål. Han klarar bollen. Det var Gorsett som gjorde 2-1. Vi måste ha min stora gjort och nu är det paus och ryssarna leder alltså med 2-1. Что раз ты выигрываешь мяч у него, так и нужно тебе по нему играть было при всех набросах туда. Так играть нельзя, ребята. Надо во втором тайме хорошо следить за Финпеном. Men det var ju också ibland när du kom i det läget. Du fick bollen från Bosse en gång när ni två spelade väg med varandra. Lyssnar du på vad jag säger? Lyssnar på vad jag säger? Johan, visa det då. Det är dags, när Bosse och du spelar väg på varandra i gången. Det är klart då. Kom igen då. Det är en sån fin fint av Fimpen. Kan han ta den ryssen också? Ja, han tar ju bort Tjurslava. Kommer ut på högen. Fint inlägg. Där hoppar Ralf. Och där kommer Roland Sandberg skott strax ovanför. Vad jätteskott. Bosse Larsson gör en fin andra halvlek här. Och Christer Hult som fintar bort en ryss och skjuter. Och där är Fimpen och nickar in mål. Fimpen nickar in 2-2. Och det är precis det vi behöver för att gå vidare. Det gäller att hålla ställningarna här. Ronny Hellström i aktion. Det gäller för honom nu att hålla tungan rätt i mun. Den bollen gick över. Det var väldigt vad svenskarna går till attack. Kanske borde de lägga sig mer på försvar i det här läget nu. Och inte gå i onödigt. Ja, Fimpen går förbi två ryssar. Avancerar mot Rodakov. Och han är alldeles fri med Rodakov. Och placerar bollen med en B-sida i mål. Sverige leder med 3-2. Sverige leder med 3-2 i Leninstadion över Sovjet och Sverige har vunnit matchen och har kvalificerat sig för världsmästerskapen i fotboll i Västtyskland. Och kramas om gör naturligtvis första hand Fimpen av en överlycklig Georg Åby Eriksson. Svensk seger alltså med 3-2, det hade räckt med oavgjort. Men Fimpen, han ville visa sig från sin allra bästa sida i sin sista fotbollsmatch. Han gjorde, om vi får kalla det så, ett mål för mycket. Det svenska anfallet är väl samlat. Där är Roland Sandberg och Ralf Edström. Ralf Edström nickar bollen ner till Björn Nordqvist. Björn Nordqvist, den sticker bakåt till Kenta Olsson. Var är mackan någonstans? Där dyker mackan upp. Jag ser prov på Kolibrin förut, men här kommer tydligen nya finter ifrån mackans sida. Vilken comeback han gör. Han huserar som han vill med det italienska försvaret. Vilken comeback han gör, mackan. Jo då. Alla ska få. En i taget bara. Ta ett lugnt, grabbar. Thank you.
Då ska vi ta och göra lite svårare. Jag tar här två blå kulor och så tar jag två röda. Och hur mycket blir de tillsammans? Alltså, hur mycket blir 2 + 2? Johan? 5. Ja, ni kan ta ner händerna. Du också, Kent. För att på sitt sätt var det rätt. För det finns saker ibland som är viktigare än att 2 + 2 = 4. Men det kan vi tala om en annan gång. Jaha, så är det dags då att ta fram boken med apan på omslaget. Musiken gjordes av Sergej Prokofjev.